Hej! Jocke Björne. Hej! Hörru, en av mina favoritapplikationer all time är PowerPoint. Ja. Som tur är så finns den i mobilen också och på plattor och sådär. Men så har man en annan för Excel och man har en tredje för Word och sådär. Det här håller Microsoft på att ändra lite på. Gör det ännu enklare och ännu mer vackert. Faktiskt. Det kommer en ny Office-applikation till mobilen. Som heter? Den tappar jag ju namnet på. Den heter Office. Heter den Office? Office-appen. Office-appen? Ja. Ja, där ser man. Vad bra. Den finns som beta just nu. Man kan anmäla sig till den om man har Android-telefon. För jag har en iPhone och jag försökte, den tog slut typ så 5 minuter in på keynoten så tog det slut. Så det är max 10 000 eller något. Ja, Apple har en begränsning i testprogram för att bara vara 10 000 personer. Ja. Det brukar räcka för de Men flesta. förhoppningsvis kommer den snart. Ja, jag har inte sett datumet för den ännu, men det finns en del där man visar hur den funkar. För grejen är att det är inte bara PowerPoint, Excel och Word i en app nu så att det blir enklare att öppna. Man har en app och så finns alla dokument och allt på ett och samma ställe. Utan det finns massor av andra goodies i den här också. Har du testat Office Lens någon gång? Ja, nej, någon gång har jag gjort det. Det funkar bättre på Android. När man tar bilder på till exempel en whiteboard så kan du få in det här. Det finns ju även med i OneDrive numera. Just det. Den här funktionaliteten ligger med i den här Office-appen. Så att du kan ta... Så det är inbyggt? Det finns med i den, så kan du skicka direkt till PowerPoint eller Word eller Excel. Och när vi ändå Nice. pratar PowerPoint, visst det är bra, men det finns ingenting som slår Excel. Så vad du har här för någonting så säger du så här, skapa ny. Så säger du nytt Office-dokument. Och då finns det inte bara skapa nytt Excel utan skapa ny import till Excel. Så kan du ju ta en bild på en tabell i någon pdf eller vad du nu har på papper kanske i värsta fall. Och sen så trycks det rakt in i Excel. Så om du har ett papper med en tabell på, eller en tidning eller vad som helst med en tabell. Ja. Så tar du upp mobilappen, Office-appen, scannar, så får du in den tabellen i Excel direkt. Som redigerbart format. Tyvärr så summan blir inte en formel. Men du kan skriva en formel där. Det är lite som Kirsti Tomita i Idol säger, it's a hallelujah moment. Absolut, jag kan inte relatera till Idol, men vi säger att det är så. Ja. Yes! Ja, det låter jättebra. Nej, men så du har hela den funktionen där och sen så har du ju såklart alla de andra, hitta dina dokument och allting. Så du har, man skulle kunna säga så här, det är en Office-upplevelse anpassad för mobilen. Det är nästan så jag funderar på att köpa en Android bara för att kunna med beta-programmet. Jag satt och funderade på det igår. Men faktiskt. nästan. Nästan. Ja. Men tack Microsoft. Ja, verkligen. High five på den. Ja. Hej! Hej då.